Oh, hejsan, dejsan. Här kommer det här. Jag är and introducer. Och här så får du höra John som spelar på keyboard. Ja, och det var nog av han. Han är ganska hemma idag. Och här är jag som ska synge. Jag ska leda och igenom hela nydliga kvällen här med massa musik. Och det blir nydligt, bara hör lite här. Och det visar hur sin kvalitet vi har. Tänk deg med musikk der, og når jeg syng, det er vel en sukker dere skal få høre. Vi er bedre musikere da. Så, platen vår er så snart ute hvis dere vil kjøpe, så det bare hører meg John. Hva du sa? Ja. Velkommen. Så, Slafte noe det siste. Ja, bra sang, ja. Kutt noe ut. I